Varmt välkommen att fira gudstjänst med oss här i Karlstad domkyrka. Här idag på söndagen före pingst. Tema för dagen är Hjälparen kommer. Idag är det följer vi första årgångens textläsningar. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ACT Svenska kyrkan. Och varför ska vi ge våra pengar till dem då? Jo, de skriver så här. Den pågående pandemin har gjort att hela världen lamslagits i väntan på att krisen ska gå över. Men coronakrisens konsekvenser kräver vår handlingskraft. Arbetslöshet, hunger och en ökad fattigdom har lett till en katastrof som särskilt drabbar flickor och kvinnor. Flickor gifts bort, blir gravida, fler utsätts för våld av sina nära anhöriga. ACT Svenska kyrkan arbetar för att möta krisen tillsammans med lokala kyrkor och organisationer runt om i världen. Många av dem vittnar om en extrem situation för kvinnor. I exempelvis Indien vädjar vår lutherska partner om stöd så de kan fortsätta organisera sig och förebygga våldsspiralen i de mest utsatta bostadsområden. Vi lever alla under samma himmel. Vi har alla samma rätt till ett värdigt liv, fritt från våld och övergrepp. Tack för din kollektgåva, skriver ACT Svenska kyrkan. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Vi ska sjunga psalm 198. Thank you.
Gud är allsings ursprung och mål. Skapar och omsluter världen med nåd. Löftet om förlåtelse bär genom tiderna. Och därför kan vi i tillit be vår överlåtelsebön. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Du är mitt strålande morgonsol, ge oss mod och kärlek. Den gammaltestamentliga texten idag är hämtad ur Sakarjas bok. I det sista kapitlet som har överskriften Herrens dag kommer så skriver profeten om vad som då ska hända. Det finns i kapitel 14, verserna 6 till och med 9. Den dagen ska det inte längre finnas någon kyla eller frost. Det ska vara en ständig dag. Herren vet när den kommer. Ingen växling mellan dag och natt, utan när kvällen kommer ska det vara ljust. Den dagen ska friskt vatten strömma ut från Jerusalem. Hälften mot det östra havet och hälften mot västra havet. Sommar och vinter ska det vara så. Och Herren ska vara konung över hela jorden. Den dagen ska Herren vara en och hans namn ett enda. I episteltexten som är hämtad ur Romarbrevet förklarar Paulus att vi har fått en ande som ger oss barnens rätt att tilltala Gud som en förälder.
Paulus förklarar mer om vad detta innebär i det 8:e kapitlet, verserna 16 till och med 18. Anden själv vittnar tillsammans med vår ande om att vi är Guds barn. Men är vi barn, då är vi också arvingar, Guds arvingar och Kristi medarvingar. Om vi delar hans lidande för att också få dela hans härlighet. Jag menar att våra lidanden i denna tid ingenting betyder mot den härlighet som ska uppenbaras och bli vår. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så sjunger vi tillsammans psalm 646. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. I sitt avskedstal till lärjungarna berättar Jesus om en hjälpare som ska komma. Vi läser en del av talet i Johannes evangeliets 15:e kapitel, verserna 26 till kapitel 16, vers 4. Jesus sade: "När hjälparen kommer, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande,
som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Också ni ska vittna, ty ni har varit med mig från början. Detta har jag sagt er för att ni inte ska komma på fall. De ska utesluta er ur synagogerna. Ja, den tid kommer då den som dödar er tror sig bära fram ett offer åt Gud. Och detta ska de göra därför att de inte har lärt känna Fadern och inte heller mig. Jag har sagt er detta för att ni, när den tiden kommer, ska minnas att jag har sagt det. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Det är en märklig tid vi lever i. Detta hör jag ofta nu att vi säger till varandra. En märklig tid. En tid som vi inte riktigt har lärt oss att hantera. En oändlig lång tid av ovisshet. Det känns som om det fanns en tid före där allt var någorlunda under kontroll och förutsägbart. Kanske det vi kallade för det normala. Och så finns ju den tiden som vi befinner oss i nu. Det är någon slags mellantid. Eller mellanrum. Något overkligt. För egentligen väntar och längtar vi så mycket efter tiden som ska komma snart. Vi längtar efter tiden när det här är över. När de flesta är vaccinerade. När vi kan säga att pandemin är över. Men just nu lever vi i ovissheten, i mellantiden. Egentligen är denna söndag i vårt kyrkoår också en märklig söndag. En söndag mellan Kristi himmelfärdsdagen och pingst. Det ena finns inte längre och det andra finns inte än. I vår evangelietext försöker Jesus förbereda sina lärjungar på just denna märkliga mellantiden. När allt blir annorlunda och när de inte kan se honom bland dem längre. I ett långt, långt avskedstal berättar han om hur det kommer att bli. Långa avskedstal, detta är faktiskt något jag bävar inför. Långa avskedstal, det är som ett plåster som man väldigt långsamt försöker att dra av. Visst, långa avskedstal förbereda en på något, men egentligen bekräftar eller påpekar de faktumet att en stor förlust och saknad väntar. Jag vet inte hur ni känner inför det när ni vet att någon ska resa bort eller ska lämna er. Varje gång som jag har varit med om det så hoppas jag att det skulle gå fort. En kort kram och en blick, kanske. Det är mycket ansträngande och tufft när ett avsked tar tid. Det vet alla ni som har varit med om det, och särskilt vet ni det som vakade vid en dödsbädd. Det har kanske med det att göra att vi direkt börjar känna längtan och saknaden. Vi känner oss inte hel längre. Om vi förlorar den eller det som betyder mycket för oss, så kan det kännas som om det saknas en del av oss själva. Och det är det lärjungarna står inför. Det var kanske så de kände när Jesus höll sitt avskedstal
Och sen när de stod där på marken efter att de hade sett att Jesus försvann till himlen. Helt plötsligt var världen annorlunda. Nu tog ovissheten plats. Då mellan Kristi himmelsfärd och pingst stod lärjungarna och visste inte vad de skulle göra. Just då så var det inget som var under kontroll. Ingen som visade vägen, ingen hjälpare. De befann sig i mellantiden. Det var då och vi som lever efter den första pingstdagen, vi som ju vet att det kommer en pingstdag, även vi kan uppleva att vi befinner oss i mellantiden. Där inget är under kontroll och längtan efter dem vi saknar och efter det som gör oss gott, det som ger oss trygghet, tar över. Just i dessa tider kan vara längtan vara stort, men det kan också vara en längtan efter små ting. Att bara få känna en annan människans kroppsliga närhet. Till exempel en kram eller en hand på axeln, en beröring. Eller så står vi där som lärjungarna och stirrar mot himlen. Fast vi stirrar ju på tv-skärmen eller på dataskärmen. Och vi vill som lärjungarna sträcka ut våra händer för att beröra våra älskade. Men sen så får vi dra handen tillbaka. Det går ju inte, just jag. Trycker du på den röda knappen så försvinner de i datamolnen. Denna jämförelse låter kanske lite löjligt. Jag vill inte förminska smärtan som man känner. Ni vet ju själva vad ni djupt inne i era hjärtan längtar efter. Jag förstår att det gör ont. Det känns i magen. Och det är så ansträngande och jobbigt just nu att tårarna, de står här uppe. Men tillbaka till lärjungarna. Trots att det kommer att kännas jobbigt för lärjungarna så håller Jesus ett långt avskedstal. Han förbereder lärjungarna på tiden som kommer där han inte längre finns bland dem. Och han säger till dem att han ska skicka parakletos, på grekiska, tröstaren eller hjälparen. Han vet att tårarna står här uppe och det är därför han sänder tröstaren. Det är mycket lidande som lärjungarna står inför och Paulus vittnar om detta också. Tyvärr har denna text ur Johannes evangeliet använts som ett alibi för antisemitiska krafter i flera århundraden efteråt. Men jag tycker att den har tolkats helt fel när det gäller Jesu ord om att lärjungarna ska uteslutas ur synagogerna. Här handlar det om en fel gudsbild som Jesus syftar på. Längtan som står bakom denna text är ju en längtan som beskrivs i Zakaria-texten som vi hörde i den gammaltestamentliga textläsningen förut. Att det ska komma en dag där Gud blir allt i alla. En längtan efter fred och frihet. Där krigen ska vara slut och där det ska vara en kung över hela jorden. Där det egentligen inte går att tillskriva sin egen religion att vara den enda rätta, utan där Gud blir allt i alla. En längtan efter fred och frihet för alla människor. Som med tanke på allt som händer i Israel och Gaza just nu känns som en längtan långt ifrån verkligheten. Varför kan vi människor inte lära oss? Vi människor behöver verkligen lära oss. Och jag hoppas och jag tror att vi gör det. Det tar tid, men vi gör det. Pandemin har gett oss tid att fundera lite mer på vad som är viktigt i livet. Den har gett oss tid att fråga oss själva vad vi innerst inne längtar efter. En kram, en beröring, en kopp kaffe med en vän, en promenad med min pappa eller ett leende från en som man möter på gatan. Ibland kan det vara bra att befinna sig i mellantiden, i mellanrummet.
Efter Kristi himmelsfärd drog lärjungarna sig tillbaka till ett hus. På pingstdagen kommer vi att höra om det. De satt i ett hus i mellanrummet, i väntrummet. Och kanske bad de just saltaren som gav denna söndag sitt namn, ex audi. Ex audi domine, ex audi voxem meam. Herre, hör när jag ropar. Visa mig nåd och svara mig. Sök Herren, mana mitt hjärta. Dig, o Herre, söker jag. Dölj inte ditt ansikte för mig. Visa inte bort din tjänare i vrede, du som varit min hjälpare. Visa mig, Herre, din väg. Ibland kan det vara bra att befinna sig i mellantiden, i mellanrummet. För att komma till sådana insikter, att inse att vi behöver vägledning, att vi behöver hjälparen, tröstaren. Vi behöver någon som kan visa oss en framtid. Någon som säger att det kommer att bli bra igen. Någon som kan gråta med oss och sen också visa oss att det finns hopp och ljusare tider. Någon som finns med oss i det svåra. I trösten öppnade sig en framtid för oss. Och det händer då när vi lyssnar på tröstandets viskade ord. Du är inte förlorat, mitt barn. Jag är med dig. Jag hjälper dig upp på benen igen. Jag ser din nöd just nu, men jag ser också vägen in i framtiden. Eller så hör vi tröstaren säger, kom, vi letar tillsammans efter porten till en ny morgon, tillbaka till livet och till glädjen. Då öppnar sig himlen för oss, och det är då himlen och jorden möts. När Jesus steg upp till himlen försvann han inte för att sen efter vara kvar där uppe, utan tvärtom. Jesus öppnade himlen för oss för att kunna vara med oss. Vi ser inte den uppståndne Jesus rent kroppsligt här på jorden. Men Jesus lovar ju i dagens text att skicka tröstaren, hjälparen, sanningens ande som låter oss känna Guds närvaro i kraften av Guds kärlek och i kraften av Guds tröst. Vi lever efter den första pingstdagen, och därför kan vi i denna coronatid känna Kristi närvaro redan nu. Vi kan känna den i bönen eller när vi på annat sätt stöttar varandra. Kristi kärlek binder oss samman till en gemenskap som hjälper oss att komma igenom denna tid och denna pandemi. Tillsammans. Mellanrummet har gett oss tid att se vad vi verkligen behöver och vad vi har i varann. Tillsammans är vi starkare, för Gud är med oss. Amen. Thank you.
Och så låt oss bekänna vad kristna tror. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger nu psalm 367. Låt oss nu be vår förbön. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka.
Vi blir stilla i tacksamhet över dem som genom döden har tagits ifrån oss. Tack för allt de fått vara, för allt de fick betyda och ge. Din nåd bär i liv och död. Och nu ska vi minnas och tacka för dem i vår församling som döden tagit ifrån oss. Pierre Steve Andreasson, i en ålder av 56 år, 9 månader och 15 dagar. Bengt Otto Gunnar Eriksson, i en ålder av 72 år, 5 månader och 27 dagar. Margit Ingrid Elisabeth Gustafsson, i en ålder av 91 år, 3 månader och 14 dagar. Alf Harry Johansson, i en ålder av 85 år, 3 månader och 1 dag. Gunnel Maria Johansson, i en ålder av 82 år, 1 månad och 20 dagar. Eivor Elisabeth Otterberg, i en ålder av 86 år, 8 månader och 17 dagar. Karin Ulla-Britt Salomonsson, i en ålder av 84 år, 7 månader och 28 dagar. Ulla Marianne Wångs, ursäkta. Ulla Marianne Wångstad, i en ålder av 99 år, 6 månader och 19 dagar. Kajsa Louise West, i en ålder av 53 år, 4 månader och 20 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Till dig som sänder ut din ande och alltid är på vår sida, kommer vi till dig, Gud. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be dig, Gud, att sända hjälparen, den helige anden, till oss in i hjärtats dolda rum. Gud, låt din ande bo i våra hjärtan och visa oss sanningen om dig och om oss själva. Hjälp oss att inte ge upp när svårigheter verkar övermäktiga. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift och för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och i Värmland. Vi ber för vår biskop och för dem som fattar beslut. Vi ber om din andes vägledning och om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan och för de kyrkor och församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå-gemenskapen. Idag ber vi särskilt för den engelska kyrkan,
och Guildfords stift, och för biskop Andrew Watson och Joe Wells. Vi ber också för den danska folkkyrkan och Viborgs stift, och för biskop Henrik Stubkjær. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Kom Gud med din heliga ande och gör vårt liv nytt och ljust. I Jesu namn. Amen. Vi ber också Herrens bön. Fader vår, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Och ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi sjunger nu psalm 524. Nära hjärtan
och ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Thank you.